Via Microsoft Forms kan du göra självrättande quizar. Det kan till exempel vara en bra funktion om ni är några stycken som vill hjälpas åt och plugga för någonting inför en tenta. Och det kan också funka för att göra en frågesport i rent sociala sammanhang. Du börjar med att gå till forms.office.com och så ser du till att du är inloggad med din HKR-inloggning. Och här uppe så klickar du på knappen där det står nytt test. Och det första du får göra det är att lägga till en rubrik för testet. Jag kallar min för blått blått. Och sen är det dags att lägga till frågor. Och jag klickar på knappen lägg till ny för att lägga till en ny fråga. Och här finns en hel rad frågetyper, men det är egentligen bara val och text som går att göra självrättande. Så det är de jag kommer att fokusera på. Jag börjar med att göra en valfråga. Och då har jag en ruta här där jag skriver själva frågan. Och sen lägger jag till de olika alternativ som man ska kunna välja mellan. Och jag ska ha ett alternativ till, så jag skriver ett till. Och för att den här nu ska kunna bli självrättande så behöver jag markera vilket som är det rätta svaret. Sådär. Och jag kan också om jag vill lägga till ett litet meddelande som ska visas till den som har gett just det här svaret. Och längst ner så talar jag om hur många poäng man ska få om man svarar rätt på frågan. Och sen tänker jag göra en fråga där den som svarar på quizet ska skriva in sitt svar. Så jag väljer lägg till ny och så väljer jag att det ska vara en textfråga. Och det är precis likadant i början. Jag behöver skriva in min fråga. Och här har jag nu då en ruta där den som svarar på quizet ska skriva sitt svar. Det jag behöver göra det är att lägga till vad som är det rätta svaret på frågan. Och det klickar jag här på lägg till svar och så skriver jag vad som är det rätta svaret. Och så trycker jag enter. Och lite beroende på hur frågan är formulerad så kan man ibland behöva lägga till flera stycken korrekta svar för att man ska få rätt även om man uttrycker sig på ett annat sätt. Jag tar och tillåter svar även i bestämd form. Och jag kontrollerar hur många poäng jag vill ge för den frågan. Jag skulle vilja göra den här lite lättare med att lägga till en bild. Och då klickar jag på bildsymbolen här. Och så väljer jag att jag vill lägga till en bild. Och sen kan jag antingen söka efter en bild eller välja att jag vill ladda upp en bild från min dator. Jag tror att jag väljer den och så dubbelklickar jag på den. Och jag kan givetvis fortsätta här och lägga till fler och fler frågor. Men jag skulle vilja ha lite annan bakgrundsfärg för min quiz så jag tar och klickar på tema. Och sen så väljer jag att jag vill ha blå bakgrundsfärg. Och som du ser finns det också några bakgrundsbilder som jag kan välja bland. Eller kan jag välja att ladda upp en egen bakgrundsbild. Jag är nöjd så här. Och nu är det dags för mig att välja hur jag vill dela den här så att andra kan svara. Då klickar jag på dela. Och sen är standardläget att enbart personer i min organisation kan svara. Och den tycker jag är lite bökig för då måste alla vara inloggade på sin HKR-adress för att kunna svara. Så jag väljer istället att alla ska kunna svara, det vill säga alla som får den här länken av mig. Det kommer också leda till att quizsvaren blir anonyma. Och om det här är för att vi hjälps åt att plugga så är det ju helt okej. Men skulle det vara så att det här är en tävling så kan jag ju helt enkelt lägga till en fråga till. Där man ska skriva till exempel sitt namn eller sitt smeknamn. Och sen så väljer jag att den frågan ska vara värd 0 poäng så räknas den inte in i tävlingen. Jag brukar välja den här korta av URL för att få en lite kortare länk. Och sen är det bara att kopiera länken och lägga in den till exempel i en chatt eller på Canvas. Om det är så att vi ska göra den här quizen i ett fysiskt rum så kan jag också välja att jag vill ha en QR-kod som jag kan ladda ner och skriva ut så att alla kan skanna den med sin mobil. Men jag är nöjd så här så jag kopierar länken och sen kommer jag att klistra in den någonstans där de som ska göra quizet kommer åt den. Allra sist ska jag bara visa att det också går väldigt bra att förhandsgranska sitt quiz och att faktiskt själv testa och svara på det så att jag ser hur det beter sig. Och då klickar jag på förhandsgranskning och så kan jag välja att jag vill se hur det ser ut på en dator eller att jag vill välja hur det ser ut i en mobiltelefon. Och sen kan jag testa vad som händer när jag svarar på quizet. Och här kan man klicka för att se sitt resultat.